Köta. Yes, köta lite. Hur upplevelsen var för er och om det finns typ lite råd eller whatever. Men vi kan, jag kan ju börja med att fråga dig. Din upplevelse från Så mycket bättre, både innan, alltså innan du åkte dit och efter. Vad är den största skillnaden? Att man blev skitkänd. Nej, men... Nej, men det var väl, skämt åsido, men det var lite så. Alltså jag, det var inte så många som visste vem jag var på gatan typ. Mm. Det var mer så att folk hade kanske hört de låtarna som hade gått på radio och så innan. Men jag hade inte släppt så mycket musik innan jag gjorde Så mycket bättre. Mm. Och jag hade varit jättemycket i Tyskland och USA och jobbat innan det. Mm. Så att det var den största skillnaden verkligen för mig. Att man blev igenkänd helt plötsligt. Mm. Det och att man bara jobbade mer. Liksom. Mm. Det gav ju en del möjligheter också. Typ. Mm. Finns det någonting du hade velat förändra från din upplevelse? Nej, alltså jag jobbar inte med... Och regrets så mycket. Nej, inte heller. Nej. Nej, men, ånger, alltså det ingår liksom typ inte i ett lyckligt koncept. Nej. Det är bara... Det är klart att man kan känna ånger för vissa grejer. Men Så mycket bättre är inte en av de grejerna. Alltså jag tror jag inte var redo på hur... Hur mycket själva upplevelsen skulle ta för mig. För jag var sen innan jag åkte... Så var jag bara mest så här, jag trodde det skulle vara påfrestande att behöva filma hela dagarna. Mm. Och ha ett så tajt schema. Mm. Och jag hade jobbat för mycket typ innan jag åkte också. Mm. Mm. Sen så när jag kom dit så, jag körde ju, jag var ju där i början. Och så var jag så här, fan jag vill inte åka hem. Alltså jag trodde aldrig att jag skulle tycka om det så här mycket. Är det sant? Ja, men det var, jag vet inte om det var för människorna jag hängde med. Eller som jag hamnade med, men... Det var verkligen, alltså det är en av de finaste upplevelserna jag fått vara med om. Det är så? Ja. Det är fan samma här alltså. Men kände ni, blev ni tajta liksom? I det är landet? Alltså sjukt nog, ja. Alltså så här, typ jag fick ett sms från Siv Malmqvist i morse. Är det sant? Det är så jävla coolt. Vad mysigt ju. Världens coolaste människa typ. Nej men, alltså jag tycker om dem väldigt fett mycket. Och de fick så mycket, det är inte ofta man får samtala med... andra musiker på det sättet. Nej. Det blir också lite, kan jag tänka, eller jag kan ju tänka mig för att jag har gjort det själv. Att man blir liksom inkastad i en ganska konstig situation. Mm. Och det är ganska naket och det förväntas ändå av en. Dels att man ska prestera. Mm. Och man är supernervös ju. Mm. Alltså för att man ska göra sina låtar och tolkningarna, att det ska bli bra. Men sen också att man ska typ sitta där och dela med sig av så här jobbiga grejer. Typ. Och så är det en kamera i ansiktet. Jag hade inte gjort så mycket sånt innan alls. Eller jag hade inte gjort något sånt innan. Inte heller. Nej, så det blir av den anledningen så kommer man ju varandra nära. Det blir lite så här vi mot dem. Exakt. Eller ja, men det blir lätt. Alltså det, till slut, det var typ så här några gånger där vi bara började peppa varandra. För det var så gulligt att alla vi var så nervösa över att uppträda för varandra. Det är så intimt och det har gått en hel pandemi. Ingen av oss har sjungit på ett år. Typ. Nej, exakt. Och så började vi peppa varandra. Typ, nej, det kommer gå skitbra om det är fel vi ser till varandra. Mm. Typ så här, och du vet, allt från typ så här Peter Jöback till jag. Alltså så här, så där bara peppa varandra och supporta varandra. Och... Hur var han, Peter Jöback? Han och jag kommit varandra ganska nära. Det är så. Han är nice. Vet du, och jag tycker om honom jättemycket. Nice. Men jag tror de jag verkligen klickade med, alltså som jag ser som så här, friends for life. Det är Thomas Stenström och Melissa Horn. Mm. Alltså Thomas är guld. Hur många dagar var det där? Fem. Halva tio. Fem, det är ändå fem. Ja, just det. Fan, jag var 10 dagar, det är sjukt. Ja, nej, men det är också, alltså, jag fattar inte hur ni fick det gå ihop förut. Mm. Nej, men det, alltså, man löser ju det alltid. Vad man än gör så blir det ju alltid bra, tycker jag. Alltså, faktiskt. Eller hur? Ja. Det löser sig alltid. Mm. Så är det. Vad tänkte jag säga? Men okej, så bortom från SMB så... Och du
är ju en artist som... Alltså du har gjort musik på engelska, du har gjort musik på svenska. Du har liksom hoppat mellan genrer och sådär och allting. Hur gör du för att inte fastna i några fack? Eller alltså att folk inte, när de försöker sätta dig i en fack. Alltså, är det något du bryr dig om eller kör du bara ditt eget race? Alltså, jag tror att det är ganska... Om man tittar på vad jag har släppt för grejer de senaste... Eller nu under pandemin bara. Jag tycker man skapar sina egna fack. Alltså så här, jag tycker det är viktigt att vara genreöverskridande. Och liksom bygga broar mellan olika genrer. Liksom jag, och egentligen så handlar det inte om genrer för mig. Eller musik. Ja, alltså egentligen handlar det inte ens alltid om musiken för mig. Utan det handlar, för det låter lite cringe kanske, men det handlar ibland om möten bara. Mm. Och liksom känslor typ. Och man kan liksom förenas i samma typ av känslor. Och har samma demoner eller samma typ av kärleksspråk eller vad som helst med någon annan. Mm. Eller med en producent man jobbar med eller någon annan artist. Alltså så här, jag har gjort mycket features det senaste också. Och det kommer komma fler features också. Jag tycker det är kul att jobba med andra människor. Ja, och, jag också. Ja, det är kul. Ska vi göra någonting nytt typ snart? Det tycker jag verkligen. Det tycker jag också. Verkligen. Det är dags att jag gör något med en tjej också, känner jag. Ja, jag alltså också. Jag har fan gjort bara med dudes. Ja, men det är så. Det, alltså jag känner också så. Är det så? Men det känns som, det är så alltid så... Alla tjejer har mycket att göra, så vi jobbar hårt. Eller hur? Mycket hårdare än alla grabbar. Ja, det är sant. Det, man hittar aldrig tiden, men... Jag tror det är dags, speciellt för att det blev så bra sist. Ja, verkligen. Mm. Nej, men fan, tack för att du kom och sjöng med mig. Jag uppskattar det jättemycket. Tack för att du ville ha mig här. Det var skitkul. Jättemysigt. För mig också. Ska vi cut? Hej då! Hej då!